Han är medlem i Svensk Travsports Hall of Fame. Igår vann han storchampionatet. Nu vinner han det här Victory Tillys lopp, uttagningsloppet till Solvallas jubileumspokal. Ja du Örjan, där har du en mikrofon. Jag ska bara kolla, är den påslagen? Hallå, hallå. Ja, bra, bra. Vad var det vi fick se precis? Nej, det är en jättebra häst. Han ju visar hela karriären och har ju varit väldigt, väldigt bra i år i alla starter tycker jag. Ja, och det är inte ofta man ser dig och Erik Adelsson köra så här hårt från start. Jag menar, 8 första varvet. Ja, nej, det är ju ganska snabbt. Men vi tyckte väl att vi hade bra hästar båda två. Då kan det bli så ibland. Sa ni någonting till varandra? Nej. Du, han är ju kvalificerad nu då till jubileumspokalen. Hur kommer han att klara sig där? Du har ju vunnit det här loppet några gånger. Ja, som han har varit hela året och som han var idag, så det är klart att han måste ju ha chans att vara med och tampas även där så att säga, även om det är klart att det kommer bli ett ruskigt tufft lopp, men han har ju visat att han är väldigt bra själv också. Du, vi ser ingen Rejo här i vinnarcirkeln. Vad kommer du att säga till honom när du lämnar över hästen? Nej, jag tror inte jag behöver säga så mycket. Han såg nog loppet själv. Ja, verkligen. Du, där ser du också att det är en tavla, en litografi, Victory Tilly, Victory Tillys lopp. Få den också. Och Stig och Johansson fyller 76 år idag. Ja, grattis då. Ja, får skicka det till honom. Ja. Och ja, jag ska inte hålla dig kvar så här länge. Jag tycker det var fantastiskt det vi fick se. Ja, som sagt, en ruggig häst, verkligen. Du, känner du av ryggen? Nej, det går bra. Jag tänkte att jag ska hjälpa dig med den där. Grattis.